Därför att det är ett sånt sällsynt vedervärdigt system. Att på grund av människors hudfärg döma dem till en mycket sämre tillvaro. Och det är en skam för världen så länge detta består. 90 000. Ja, det är mord på Sveavägen. Det var en slakt. Och det var en slaktare. Det var en bödel som visste precis vad han ville. Han blev inte skjuten som statsminister. Han blev skjuten som privatperson. Polisen säger att mordet av allt att döma var mycket noga planlagt. Och alla personer med walkie-talkies på varsin sida om Sveavägen som man hörde liksom. Jag trodde att man i mordutredningar alltid gjorde bandade förhör med de väsentliga personerna som har funnits på platsen och som är viktiga. Makalöst ointresse. Och det är klart att man försöker liksom suggerera sig fram till att få ihop bilderna om man var säker på att det var dem, så vill man ju få det att överensstämma med sitt eget vittnesmål. När sanningen om det här kommer fram så kommer det svenska samhället att förändras i grunden. Sydafrika, vilket jag personligen tycker är ett ganska intressant uppslag med tanke på att det är en ganska konkret motivbild. Det pratas mycket om Sydafrika och det är flera personer som har tagit kontakt med oss och haft intressanta synpunkter på det här uppslaget. Fick Craig veta att Palme var nyckelpersonen i att ena sydafrikanska anti-apartheidrörelsen. Det var min tanke och det har jag trott allt sedan dess. I förra delen gick vi igenom en av Holmers allra närmaste personer, nämligen polisen Östling. Kanske den personen som allra bäst ramar in allt som hände både före mordet och efter, i alla de roller som han fick axla. Trots att det finns otroligt lite utsagor av honom själv i och omkring utredningen. Det var mer det han gjorde och inte gjorde som kan avslöja troliga aktiviteter runt mordet. Ni minns väl hans resor till Sydafrika? Han som fadersgestalt med finsk bakgrund mycket väl kan ha varit den som polisen pratade med walkie-talkie på mordkvällen som finskorna hörde. Att Östlings vapenintresse och mängd hemma mycket väl kan stämma överens med en gerillakrigande svensk försvarssoldat i den topphemliga Stay Behind-organisationen som genomförde en övning på mordkvällen samtidigt som Palme skulle träffa sin vän från Kreta vid reklampelaren utanför Dekorima. I denna del kommer vi att fördjupa oss i det vykort som Östling trots allt hade hemma hos sig och som Tullverket, alltså en annan myndighet, beslagtog i samband med smugglingen av avlyssningsutrustningen. Även om vykortet i sig inte avslöjar så mycket ny information som vi inte redan har koll på, så säger det istället otroligt mycket om hur mörkläggningen gick till efter Palmemordet. Ni har säkerligen överslätandet av Sydafrikaresorna färskt i minnet och kommer ihåg hur 10-15 polisers resor på utbildning och träning i Sydafrika i princip omvandlades till en förbipasserande på bröllopsresa, trots att allt slogs upp i statsradion och tidningar innan utredningen med många av de inblandade poliserna på mordnatten tog form och genomfördes på ett mycket märkligt sätt. Det som nämligen avslöjar mycket av mörkläggningen, när vi nu har en bättre uppfattning om vad som faktiskt har hänt, är hur utstuderat och överslätande som något som blommar upp bara slätas över. När det gäller vykortet blir det väldigt tydligt. Det skulle för det första aldrig ha sett dagens ljus, om det inte var så att de klantade sig, så att en helt annan myndighet i Sverige, Tullverket, var de som tog saker i beslag för att de verkade misstänksamma. Min personliga uppfattning är att just ordet, fantombilden, i texten, kan ha varit något som gjorde fyndet intressant. 2 år efter mordet visste fortfarande alla vad fantombilden syftade på. Därför blir denna del ett tydligt exempel på hur man med vittnespsykologisk kunskap som grund, ur ett folkbildande perspektiv, ställer viktiga och relevanta frågor kring materialet, händelseförloppet, men framförallt innehållet i de överslätande förhören. Vi läser i Expressen från den 20 juli 88. Mordet på Palme. Svinet på den andra sidan låter sig fortfarande förfäras av fantombilden, men järnvägsspåret blir allt hetare. Sätt dig snarast i förbindelse med Enskedemannen.
Vykort till före detta polis, nytt spår. Idag ska Palmeutredarna börja undersöka det vykort som hittades hemma hos den 36-årige före detta polismannen och vapenexperten Carl Östling, som misstänks för smuggling i Ebbe Carlsson-härvan. På vykortet uppmanas Östling att genast sätta sig i förbindelse med den så kallade Enskedemannen, som 2 gånger hörts om mordet på Olof Palme. Biträdande spaningsledaren Ingemar Krusell till Expressen. Det här är helt nytt för oss. Före polismannen Carl Östling, misstänkt för smuggling i Ebbe Carlsson-härvan, fick vykortet som nu betraktas som ett nytt spår i Palmespaningarna. Vykort, nytt hett spår. Ska ett vanligt vykort komma att kasta nytt ljus över frågan om vem som mördade Olof Palme? Kortet ingår i de beslag som tullkriminalen gjort hemma hos den 36-årige före detta polismannen och vapenexperten Carl Östling, som misstänks för smuggling i Ebbe Carlsson-härvan. På kortet uppmanas Östling att genast sätta sig i förbindelse den så kallade Enskedemannen, som 2 gånger hörts om mordet på Olof Palme. Texten på kortet lyder: Svinet på den andra sidan låter sig fortfarande förfäras av fantombilden, men järnvägsspåret blir allt hetare. Sätt dig snarast i förbindelse med Enskedemannen. Vem är svinet på andra sidan? Vad menas med järnvägsspåret? Är Enskedemannen verkligen identisk med den som tidigare suttit i förhör? Hur kommer den före detta polismannen in i bilden? Detta är några av frågorna som Palmeutredarna nu omedelbart kommer att ta itu med. Men det finns fler. Utredarna frågar sig till exempel varför man inte genast informerades av tullkriminalen i Helsingborg om att det mystiska vykortet hittats hos den före detta polismannen och vapenexperten. Istället fick man nyheten av Svenska Dagbladet. Helt nytt. Biträdande spaningsledare i Palmeutredningen är kriminalkommissarie Ingemar Krusell. Igår kväll sa han till Expressen: Det här är helt nytt för oss. Tydligen har i alla fall ett vykort med det här innehållet hittats och befunnits så intressant av tullkriminalen att det tagits i beslag. Man kan fråga sig varför. Vykortet blir ett av huvudnumren då Palmegruppen idag har sitt ordinarie veckomöte om spaningsläget. Ingemar Krusell menar att kortet rimligtvis borde ha långt större intresse för Palmegruppen. Fantombilden och Enskedemannen är uttryck som direkt leder tankarna till mordet på Palme. Därför är det också självklart att vi vill titta på det, säger Ingemar Krusell. Det borde man insett. En sådan begäran kommer förmodligen redan idag genom Palmeåklagaren Jörgen Almblad. Informerades igår. Redan igår informerades Jörgen Almblad om det märkliga vykortet. Almblad ombads också att omedelbart kontakta sin kollega i Helsingborg, Ola Nilsson, som är förundersökningsledare i den misstänkta smuggelhistorien. Carl Östling kan nu komma att bli hörd också av Palmeutredarna. Men det är ju möjligt att han redan blivit hörd om det här nere i Helsingborg, säger Krusell. Men Ingemar Krusell vet inte. Någon kontakt mellan Palmeutredarna och tullkriminalen i Helsingborg har inte förekommit, inte ens i form av minsta lilla vykort, som det nu har visat sig. Smeknamnet. Vykortet hittades hemma i Carl Östlings vardagsrum. Det är poststämplat i en stadsdel i södra Stockholm den 10 juni, drygt en vecka efter det att Ebbe Carlsson-härvan började rullas upp. I adressen använder avsändaren den före detta polismannens smeknamn, ett faktum som tyder på att de två är nära vänner, eller i varje fall bekanta. Men formuleringen på kortet tyder också på att mottagaren också kan känna den så kallade Enskedemannen, som 2 gånger suttit i förhör om Palmemordet. Ingemar Krusell, det är ännu för tidigt att säga att mannen det talas om på kortet verkligen är samma man som varit aktuell i Palmeutredningen, men det är ju inte omöjligt. I varje fall är det känt att han har vissa poliskontakter.
Enskede-mannen är en 29-årig våldsman som i maj i år dömdes till 6 års fängelse för medhjälp till mord i samband med en uppmärksammad gangsteruppgörelse i Enskede söder om Stockholm. Mannens namn fanns med i den telefonbok som hittades hos den så kallade 33-åringen, som länge var starkt misstänkt för mordet på Palme. 33-åringen. Enskede-mannen satt i förhör så sent som i mars i år. Polisen försökte då ännu en gång kartlägga hans förbindelser med den tidigare misstänkte 33-åringen. Förhöret gällde också en revolver av typ Smith & Wesson 357 Magnum som hittats hemma hos en av hans kumpaner. Det var med en sådan revolver Palme sköts. Enskede-mannen var redan från första början misstänkt för omfattande illegala vapenaffärer i den undre världen, något som gör hans eventuella samröre med Carl Östling ännu intressantare. Också Östling har i högsta grad varit sysselsatt i vapenbranschen. Innan han lämnade polisyrket 1986 arbetade han som vapenexpert hos Stockholmspolisen. Han anlitades också av Rikspolisstyrelsen. Vid en husrannsakan som tullkriminalen gjorde i hans bostad på Södermalm i Stockholm stötte man redan i hallen på 2 granatgevär. På listan över beslagtagna vapen finns också flera vanliga gevär, 26 pistoler, 6 revolvrar, 3 pennpistoler och mängder av ammunition. Han påstår sig ha licens för de flesta av vapnen. Men i mannens lägenhet fanns också de 5 förbjudna västtyska k-pistarna som man antar smugglats in i landet för att sättas i händerna på Holmers livvakter. Berget av ammunition upptäcktes i ett förråd. Där fanns också ammunition till 357 Magnum, den mycket kraftiga revolver som man antar att Palme sköts med. Svinet på den andra sidan låter sig fortfarande förfäras av fantombilden, men järnvägsspåret blir allt hetare. Sätt dig snarast i förbindelse med Enskede-mannen. Carl Östling, före detta polis, på väg till rättssalen i Helsingborg, misstänkt för smuggling av avlyssningsapparatur. Hemma hos Östling hittade polisen ett vykort som kan få betydelse för utredningen om mordet på Palme. Just när Ingemar Krusell nämns och är inblandad, då ska man alltid vara mycket vaksam på vad som händer. Ni minns väl att han var själva länken till NATO-högkvarteret i Wiesbaden. Så vem den här Enskede-mannen egentligen är, blir man då väldigt nyfiken på. Någon som varit på 2 förhör tidigare, verkar man dra slutsatsen till. Vi får därför läsa vad som står i förhör med Östling, från den 19 juli 88. Protokoll fört vid förhör med köpmannen Östling, Carl Gustav. Bor. Anställd. Förhöret hållet den 19 juli 1988 i Östlings bostad med början klockan 22.30. Förhörsledare Krinsp Ingvar Kjell Vås och Lennart Gustafsson. Förhörsvittne Krinsp Stellan Åkerbring. Bor maskning. Förhörsvittnet har påkallats av Östling. Östling informeras om att han skall höras med anledning av att ett vykort beslagtogs i hans bostad i samband med tullens husrannsakan. Östling uppger att han inte har någon aning om vad det är för ett slags vykort förhörsledaren pratar om. Förhörsledaren kommer nu att läsa upp texten på detta kort. Svinet på den andra sidan låter sig fortfarande förfäras av fantombilden. När järnvägsspåret blir allt hetare. Sätt dig snarast i förbindelse med Enskede-mannen. Östling uppger att när han har hört texten läsas upp säger att det säger honom ingenting. För att kunna klarlägga ytterligare vill han se vykortet. Östling uppger att det måste vara något slags missförstånd. Och han säger återigen att ska han kunna komma ihåg det måste han se framsidan. Östling vill höra texten återigen läsas upp. Förhörsledaren läser upp det för Östling. Efter det att förhörsledaren läst texten återigen kan fortfarande inte Östling förstå någonting av det hela. Förhörsledaren berättar nu för Östling vad vykortets framsida föreställer, nämligen en sugga med 6-8 bröst. Östling börjar då på att komma ihåg vad det hela rör sig om.
Han frågar då hur länge vykortet har varit i våran kännedom. Och det hela måste vara ett stort missförstånd. Och Östling säger att det är vykort som kommit till de senaste 3 månaderna. Förhörsledaren upplyser nu Östling om att kortet är avstämplat i Stockholm Hammarby den 10 juni 1988. Östling säger då att han vet vem som har skickat vykortet och att det hela är en Janka. Den som skickat brevet är en man vid namn Maskning. Därvid Maskning till yrket. Maskning skall bo på Maskning. Östling tillfrågas om anledningen till att Maskning skickat detta brev till honom. Östling svarar då att det har ingenting med Palmeutredningen att göra. Östling tillfrågas om vad ordet fantombilden betyder i brevet. Östling säger då att det får jag fråga Maskning om för att en följd av den allmänna situationen i samhället. Och att det är en följd av de sista 2 årens händelser i Sverige. Östling tillfrågas hur pass väl han känner Maskning. Han säger då att Maskning är en gammal skolkamrat och god vän. Och är det fortfarande. De håller kontakt med varandra, både oregelbundet och regelbundet. Blad skickar de julkort till varandra. Östling tillfrågas om Maskning har skickat något liknande vykort. Östling säger då att han inte fått något kort brev från Maskning som rör Palmeutredningen. Östling tillägger här att vykortet som han är hörd om idag har ingenting med Palmeutredningen att göra. Östling tillfrågas om han kände till att brevet vykortet var beslagtaget. Östling svarar då att han inte visste om det PGA att vid husrannsakan beslagtogs så stort antal punkter att han hade svårt att överblicka detta. Östling är nu absolut säker på att han vet vilket vykort förhörsledarna pratar om och får han se det hela är han övertygad om att han kommer att känna igen det. Östling tillfrågas om han har varit i kontakt med Maskning efter det att han fått vykortet. Han säger då att han har varit i kontakt med honom, men de har inte alls berört vykortet på något sätt. Anledningen till att inte det har berörts beror på att Östling arbetat mycket och den senaste tidens händelser kring hans person. Östling tillfrågas om han har tänkt någonting på textens innehåll. Textens innehåll kunde han inte alls förstå. Han skickar själv udda vykort. Dock ej med motsvarande text. Östling tillfrågas om orsaken till att han kunde förstå att det var Almgren som skickat vykortet. Han säger då att med hjälp av framsidan och dess motiv och underskriften Enskedemannen kunde han förstå att det var Maskning som skickat vykortet. Östling tillfrågas nu var Maskning befinner sig nu. Han säger då att det kan han inte svara på för att han har oregelbunden arbetstid och arbetsplatser. Senast han träffade honom var för cirka en vecka sedan i Maskning bostad i Maskning. F. Förhörsledaren. Ö. Östling. F. Jag frågar dig Kalle, du har hört vad jag har dikterat in på bandet, här vill du bandet uppspelat. Ö. No sir, för helvete. F. Du godkänner bandet som det är. Ö. Yes sir. Då avslutar vi förhöret klockan 23.08. Stockholm den 19 juli 1988. Så när vi nu vet vilka som ligger bakom mordet, blir det väldigt märkligt om Östling inte skulle komma ihåg vykortet överhuvudtaget. Han behöver få det uppläst flera gånger. Att det innehåller ordet fantombilden, eller svinet på andra sidan, har verkligen inte Östling någon som helst aning om. Trots allt detta har såklart vykortet ingenting med Palmeutredningen att göra. Fantombilder och svin på andra sidan växer ju verkligen på träd. Östling brukar också skicka konstiga vykort, och trots att nu Östling står åtalad för smuggling och många av hans saker har blivit beslagtagna, så verkar Östling ta allt med ro, när han till och med svär, i samband med att han inte vill ha bandet uppläst. Märkligt. Nu verkar det inte riktigt som om denna Almgren är Enskedemannen, och samma person som varit inne på förhör flera gånger i Palmeutredningen. Vi får läsa vad denna Almgren har att tillföra historien i ett förhör från den 20 juli 88.
Förhöret hållet i Almgrens bostad den 20 juli 1988 med början klockan 10:40. Förhörsledare Krinsp Lennart Gustafsson och Ingvar Kjellvås. Förhörsvittne är tillgängligt. Almgren delgiven att han skall höras angående det vykort han tillsänt köpmannen Carl Gustav Östling den 10 juni 1988 enligt Östlings egna uppgifter. På fråga från förhörsledaren hur Almgren känner Kalle Östling svarar han att bekantskapen uppstod i början av 1970-talet genom att de bägge gick i samma skola i Uppsala. Bekantskapen fortsatte då både Östling och Almgren flyttade till Stockholm. De träffades lite då och senare tiden har inte Almgren och Östling träffats så ofta som i början. På frågan från förhörsledaren om Almgren har jobbat hos Östling svarar han att han inte har gjort det. Bekantskapen har varit så att de har träffats då och då bland annat varit ute och fiskat och tillsammans tagit någon öl. På fråga från förhörsledaren om Almgren har skickat kort eller brev tidigare till Östling svarar han att det har han väl vid tillfällen gjort och anledningen till detta är att han ej har kunnat nå Östling per telefon. På fråga om det var han som har skickat det aktuella vykortet till Kalle Östling svarar Almgren att det var han som har skickat det och att han inte kände till att Östling var inblandad i affären. På frågan varför han skickade kortet svarar han att han ville ha kontakt med Östling för det var länge sedan han avhörde honom. På fråga från förhörsledaren vad han menar med innehållet i vykortet DVS-texten svarar han att det var ingen mening alls med det utan han brukar skicka vykort med underliga texter. Anledningen till att han undertecknade med Enskedemannen var stundens infall och att han ville att Östling skulle förstå att det var han som har skickat kortet. På fråga om han känner igen texten och innehållet i vykortet svarar Almgren att han kände igen det då han i morse den 20 juli läste Svenska Dagbladet. När han läste detta tog han kontakt med polisen. På frågan när Almgren träffade Östling sist svarar Claes Almgren att det är några veckor sedan då hade Östling kommit förbi för att få en lugn stund ifrån bland annat journalister som jagade honom. Vid besöket hade möjligtvis de pratat om att Almgren hade skickat vykortet men detta är osäkert. Från det att Almgren har skickat iväg det aktuella vykortet har han haft telefonkontakt med Östling ett par gånger, men de har då inte pratat om innehållet eller det aktuella vykortet. På fråga från förhörsledaren vad svinet i vykortet symboliserar ingenting alls, mer än att det är hänvisning till framsidan på kortet. Ordet fantombilden säger Almgren att han har fått idén ifrån Palmeutredningen. Almgren fortsätter att berätta att han menar att fantombilden som han skrivit är den gris som tittar på den andra suggan på vykortet och han menar ingenting djupare med det. Järnvägsspåret förklarar han Almgren att han menar att det är hans arbetsplats och att den kan bli hetare ibland. Att Almgren skriver järnvägsspåret säger han att han har blivit inspirerad av de olika spåren som har varit i Palmeutredningen. Samt att mottagaren Östling skulle förstå vem avsändaren var. Någon annan aspekt eller någon djupare tanke med textens innehåll säger Almgren att det inte finns. På frågan när kortet skrevs svarar Almgren att det var på kvällen någon gång mellan 22 och 23:00. På fråga från förhörsledaren vad han menar med sätt ej snarast i förbindelse med Enskedemannen svarar Almgren att han inte menar någonting direkt samt att det var en rolig formulering. Något akut Almgren ville meddela Östling fanns ej. Almgren ville bara ha kontakt med Östling. På fråga om han tidigare har undertecknat vykort eller brev med Enskedemannen svarar Almgren att det har han inte gjort. Almgren ska nu få skriva på ett vitt papper den text han skrev i vykortet till Östling. Almgren har nu skrivit ner texten han säger sig ha skrivit på vykortet till Kalle Östling. Han skall nu själv få läsa upp det. Svinet på andra sidan låter sig förföras av fantombilden men järnvägsspåret blir allt hetare, sätt dig omedelbart i förbindelse med Enskedemannen. På fråga från förhörsledarna var Claes Almgren befann sig den 28 februari 1986 på detta svarar Almgren att han befann sig på Surbrunnsgatan 31A, en Stockholm troligtvis hade Almgren semester men på detta är han osäker.
På frågan hur Almgren fick reda på Palmemordet svarar han att han på lördagsmorgonen 1 mars 86 genom tidning eller nyhetssändningar på radio har hört nyheten om Palmes död. Almgren berättar vidare att han är ganska säker på att han och hans sambo, Maskning, befann sig hemma på Maskning, detta på grund av att Maskning var gravid. F. Förhörsledaren. A. Almgren. F. Ja, Claes Almgren, du har hört vad jag har indikerat här på bandet. Godkänner du det i utskrivet skick? A. Ja. Förhöret slut klockan 11:15. Det finns bara en enda övergripande fråga. Tror någon överhuvudtaget på det här? Skulle Almgren på skoj ha kommit på formuleringarna som man knappt vet var han fick det ifrån? Att det bara möjligtvis skulle ha diskuterat den otroligt märkliga texten. Men att Almgren kommer ihåg klockslagen när han skrev kortet. Att han bara ville ha kontakt för att det inte gick att få tag i Östling. Att Almgren samma morgon såg vykortet i tidningen och sedan bara några timmar senare återger allt detta i förhör. Det är så dumt, så klockorna på Saab stannar. Hela förhöret handlar bara om att släta över varje uppgift, så det ska verka som att de reder ut alla lösa trådar kring kortet. Allt för att ha en dokumenterad historia som slätar över och förminskar vykortets verkliga betydelse. Det är bara att försöka att relatera till sig själv. Hur kan man inte ens förstå vad man än skriver? Har du skickat ett vykort till någon du inte får tag i och önskat att de kontaktar dig med en helt sjuk påhittad text? Förväntar du dig då att bli kontaktad? Självklart är detta bara en del i mörkläggningen för att släta över det som är viktigt och relevant. Som vi nu vet är texten otroligt relevant och verklig. Det handlar om personer på andra sidan Sydafrika, sydafrikanska agenter och inget annat. Svinet är troligen smeknamnet på Craig Williamson eller Anthony White som låg bakom mordet. Med tanke på vilka vi nu har belägg för vilka personer som verkligen ligger bakom själva mordet. Att den snabbt tillverkade fantombilden gjordes och spreds som en löpeld i media för att locka in vittnen rakt in i Palmeskenutredningens mörkläggande gap. Så finns det som sagt möjlighet att själv tolka innehållet i texten på vykortet. Så, här kommer min egen tolkning. Svinet syftar på Craig Williamson. Inte bara för att det var han som var hjärnan bakom mordet, utan även att han är stor som ett svin. Det är väl inte konstigt att titulera någon som planerat mordet på en svensk statsminister för att vara ett svin, även om det nu var sant att det fanns poliser som inte gillade Palme. Självklart syftar fantombilden på Anthony White, som de uppfattade som störande. Men av allt att döma så tror jag inte ens att Anthony White är en person som bryr sig så mycket om det. Eller som vi tagit upp tidigare, om vad som står i svenska tidningar. Det är Craig som ska tvättas ren och nu ska bli politiker som rimligen kan besväras av att hans vapendragare finns utmålad som Palmemördare. Svinet kan förstås syfta på Anthony, men jag redogör bara för vad jag tror efter att försökt lära känna personerna och personligheterna. När det gäller texten som handlar om järnvägsspåret blir det också intressant. Med tanke på att det handlar om just Palmeskenutredningen så är det inte så svårt att knyta an detta till ett spår i utredningen. Att till och med benämna spåret i bestämd form tyder också på att det handlar om ett specifikt spår som då benämns just järnvägsspåret. Almgren svamlar något om att det skulle ha med hans arbetsplats att göra, men i nästa mening har han till och med blivit inspirerad av de olika spåren i utredningen. Vilket faktiskt belägger teorin om att det har med Palmeskenutredningen att göra. Oavsett vad Östling uppger i förhör. Han som inte ens förstod innehållet. Märkligt, va? Nu får man verkligen ta i beaktande att det är ett tillrättalagt förhör och de hade bara kunnat skriva att han bara hittade på det, men vet inte varför, som i princip det övriga på vykortet var. Men i en mörkläggande utredning som gärna vill misstänkliggöra svenska poliser för att undvika sydafrikanska agenter
blir det rimligare att anta att det trots allt ska antyda att knyta ihop Östling med ett specifikt spår i utredningen. Så, vad handlar då järnvägsspåret om? Det är för mig uppenbart polisspåret, som man benämner som huvudspåret, det som alla ska följa och undvika att avvika ifrån. Kanske till och med visualisera som att något spårar ur då. Järnvägsspår kan vara raka, tydliga och de ligger fast. Att de därför är hetare visar bara på att fokuset verkligen ligger där, istället för att fokusera på alla andra saker. Därför menar jag att uppmaningen till sist verkligen handlar om att Östling behöver kontakta någon med övergripande kontroll över mörkläggningen, för att på så sätt få vidare instruktioner om vad han ska göra för att dra på sig mer skotteld. Nu har inte jag fördjupat mig i vem Enskede-mannen är. Det har inte varit fokus för mig, än så länge. Enligt Expressen ska det vara någon som utredningen har haft förhör med, men som inte ens efterföljande diskussioner handlar om, när väl kompisen plockas fram ur trollerihatten. Men att det skulle vara någon skummis, eller en kompis, är förstås svårt att förstå när det ändå handlar om att Östling ska kontakta Enskede-mannen, eftersom något med fantombilden förfäras fortfarande. Poängen är inte direkt att avslöja vem som så långt efter mordet fortfarande håller i mörkläggningstrådarna, utan mer hur ett relevant avslöjande vykort bara slätas över av Palmeskenutredningen och hur media hjälper till att uppmärksamma, men sedan även att vifta bort det hela. En grov gissning från min sida skulle kunna vara Tore Forsberg, Säpo-chefen för ryssroteln, som låg bakom övningen Kossi van Tutte på mordkvällen. Kan det varit en person som så lång tid efter fick hålla i strategin att fortsätta misstänkliggöra svenska poliser till förmån för den mörklagda sanningen? 1988 var det inte längre Holmér som styrde skutan, så någon inom Säpo tror jag det handlar om. Någon som fortfarande är hjärnan bakom att se till att kopplingar till Sydafrika mörkläggs till förmån för det raka spår som inget får avvika ifrån. Det heter järnvägsspåret, polisspåret. Men det är även mycket viktigt att semantiskt förstå texten på vykortet. Speciellt som det bara ska ha hittats på, som Almgren uppger. Det finns nämligen en tydlig bakgrund, eller motiv, till varför vykortet skickats. Det finns ett konstaterande i vad som just nu fungerar, och det finns en uppmaning i vad mottagaren ska göra. Det finns ett orsakssamband som inte bara går att vifta bort med, kommer inte ihåg att jag fått kortet, skrivit det på skoj, eller jag bara hittade på saker. Bortförklaringarna blir inte ens rimliga, även om det är kodat. Uppsåtet, om man kan kalla det så, är tydligt. Det märkliga blir även att, likt många saker som hänt runt just Palmeskenutredningen, att allt sker samtidigt, både i utredningen och i media. Allt händer på bara några dagar. Det är välorganiserat och välregisserat. Fundera själv över hur mycket av en pågående polisutredning som det idag avslöjas som i media. Hur lång tid innan vi får reda på detaljer? Blir det inte uppenbart för andra att det är ett uppenbart sätt att skapa rubriker och sedan släta över för att utnyttja klägget i MS Media för att flytta fokus till helt fel saker och släta över viktig och relevant information? Att det tidigt dras slutsatser om en Enskede-man som sedan visar sig bara vara en kompis. Så vem som egentligen skickat vykortet vet vi heller inget mer om. Någon som är inblandad i mörkläggningen är såklart uppenbar. Någon med kontakt med Sydafrika borde det ju vara. Men det finns även en del att fundera på när det gäller kronologin. Vykortet hittades alltså hemma i Carl Östlings vardagsrum. Det är poststämplat i en stadsdel i södra Stockholm den 10 juni, drygt en vecka efter det att Ebbe Carlsson-härvan började rullas upp. Förhöret med Östling genomförs den 19 juli, det som avslutas klockan 23.08, på kvällen alltså. Redan dagen efter på förmiddagen hålls förhöret med Almgren i hans bostad den 20 juli 1988 mellan klockan 10.40 till 11.15. Men Expressens artikel
är redan den 20 juli 88 med hänvisningar till dagen innan om att Ingemar Krusell och åklagare Jörgen Almblad knappt vet vad det handlar om. Försök även att väga in vad då kompisen skulle ha sagt i förhöret, att han den 20 juli läste i Svenska Dagbladet om vykortet och då tog han kontakt med polisen. Det skulle alltså vara så att det är på vännen Almgrens initiativ som samma poliser som kvällen innan sent förhörde Östling och som då uppger sin vän som gör att poliserna redan 10:40 håller förhör med Almgren. Låter inte händelseförloppet väldigt märkligt tidsmässigt med tanke på alla andra tveksamma bortförklaringar och svepande formuleringar? Ur ett folkbildande perspektiv försöker jag tänka högt för att andra ska förstå vilka olika angreppssätt man behöver ha när man analyserar händelseförloppet kritiskt. I boken Inuti labyrinten blir man heller inte klokare, vilket är något vi kommer att fördjupa oss mer kring framöver. I boken är det en person vid namn T som Palmeutredningen skulle ha varit intresserad av i samband med kopplingar till Viktor Gunnarsson. T som nämns är en Tommy Axelsson. Men även Inuti labyrinten köper bara att det skulle ha varit en kompis till Östling som skrivit kortet på skoj. Och det kryptiska vykortet som hittades vid husrannsakan var undertecknat Claes. Denne Claes visade sig vara nära vän med Östling. Han sade sig ha skrivit kortet på skoj. Claes hade tillhört redaktionen på den antikommunistiska och palmefientliga tidskriften Kontras, som på framsidan av ett nummer hade en nidbild av Olof Palme placerad i centrum på en måltavla. När Palmespanarna fick klart för sig att vykortet inte direkt kunde kopplas till T tappade man intresset när det gällde att syna Östling i sömmarna. Till exempel fanns bland all den ammunition som tullkriminalen hittade hemma hos Östling en kula som var samma fabrikat som mordkulan. Detta konstaterades i en rapport daterad 8 juli 1988 av laborator Bo Jansson vid Försvarets forskningsanstalt, FOA, som fått i uppdrag att undersöka den beslagtagna ammunitionen. Av någon anledning fick Palmeutredarna inte kännedom om detta. Det var först drygt ett år senare genom journalisten Gunnar Wall på den lilla vänstertidningen Internationalen som utredarna fick vetskap om att det fanns en sådan här kula. Att man inte fick veta via någon officiell kanal är märkligt med tanke på att utredarna öppet deklarerat sitt stora intresse att komma över kulor av denna relativt ovanliga ammunitionstyp. Den slutade tillverkas 1981. Den här kulan visade man dock ingen större entusiasm över att ha funnit. Den skickades pliktskyldigast in för isotopundersökning för att bestämma om den kunde komma ur samma ask som mordkulan. Isotopundersökningen kom att bli höljd i dimmor. Först meddelades att undersökningen måste göras om därför att kulan på något mystiskt sätt förväxlats. Efter den andra undersökningen kom så beskedet att kulan var ointressant. Efteråt är det ingen som har lyckats få någon riktig klarhet i händelseförloppet kring den här förväxlingen. Försök att ta in att de hittat en kula som är likadan som de planterat vid mordplatsen. Men så är de inte intresserade av att undersöka den mer. Är inte det märkligt? Det är nästan så att de vet att det inte för utredningen framåt och att det inte är de kulorna som används vid mordet. Man kan läsa in mycket i den märkliga och ointresserade hanteringen av Östlings kula. Faktum är att de egentligen gav det rätta svaret. Kulan var ointressant eftersom den endast stämde överens med de ditplacerade kulorna som inte har något som helst med mordet att göra. Här måste man även våga och kunna ifrågasätta bröderna Puutiainens insats. Varför går de inte vidare med alla dessa skumma hanteringar och frågar chefer, politiker och andra ansvariga? De verkar mest lämna en massa lösa trådar som gör att poliserna ser skumma och inkompetenta ut. Varför köper bröderna bara uppgifterna om att det skulle vara Östlings kompis som skickat vykortet? Har bröderna läst förhören med Östling och Almgren, men har inga nya frågor att ställa kring innehållet? Precis det vi gått igenom. Poängen med detta avsnitt
om det varit otydligt, är att ännu en gång visa på det tydliga mönster när uppgifter ska tillrättaläggas, genom att de helt enkelt inte längre blir rimliga. Utgå från dig själv. Använd din magkänsla. Det är inte rimligt att Östling inte skulle ha vetat om vilket vykort det handlade om. Det är inte rimligt att det bara skulle skrivas på skoj, när innehållet i texten verkligen innehåller uppgifter om omständigheter runt Palmemordet som han verkligen varit inblandad i. Men såklart inte själva mordet. Att de inte ens skulle ha diskuterat kortet med de märkliga uppgifterna när de träffades. Speciellt som Almgren till och med hade använt fantombilden och spåret för att det just hade med Palmeutredningen att göra, som han visste Östling hade koppling till. Men att då Östling är säker på inte har med Palmemordet att göra,